Kapitel 12. I Göteborg är det härligt väder, med sol och snö, när Felix och Nina kommer hem till Christer. Hej, hur är läget? Det är bra, kom in. Det här är Nina. Fan, det gick åt helvete sist. Snuten tog mig, sen åkte jag hemåt. Ja, jag hörde det. Du, jag har lite att snacka med dig om. Jaha, vad är det då? Vi har lite knark att sälja. Kan du ta en redis på 5 grammar för 300 grammet? Ja, det kan jag väl göra. Är det bra? Ja, det är väl okej. Felix öser upp en femma, sedan åker Felix och Nina hem till en kille på Solgården. Dagen efter åker Felix upp till Christer för att hämta pengar, men det går inte riktigt som Felix hade tänkt sig. För Christer och hans tjej hade slagit i sig rubbet och hänvisat till att det var dålig kvalitet, så det gick inte att sälja. Ni har väl inte slagit i er alltihop? Det hände ingenting, så vi tog lite mer, men det hjälpte inte heller. Till slut var påsen tom. Man kan ju inte sälja pulver om det inte händer någonting när man tar det. Men då är det ju jävligt konstigt att jag blir påtandare. Ja, nu är det som det är. Du får dagen på dig att skaffa fram pengar. Felix blir förbannad, slår igen dörren, åker ner till en tjej han känner i närheten och förklarar läget. Hej, hur fan ska jag göra med Christer? Han har slagit i sig en 5 grammar han fått av mig och nu kan han inte betala. Han har fått dagen på sig att skaffa fram pengar. Vi kan väl ge honom en chans att skaffa fram lorna. Kan jag vänta här så länge? Ja, det kan du göra. Fram emot kvällen åker Felix upp till Christer och knackar på. Ingen öppnar trots att hans bil står utanför. Felix sätter sig i sin bil och tutar. Christer borde kunna se honom från sitt vardagsrumsfönster. Felix tycker och flaxar till i gardinen, men ingen kommer ut, så Felix blir förbannad och smäller sönder lykthuset på Christers bil. Sen åker han ner till Storgården och förklarar läget för Nina, som är mest småhispig. Senare på natten är Felix på väg hem till tjejen han talat med tidigare. Bilen står parkerad bredvid en snödriva bakom en stor container. Felix sätter sig i bilen och ska precis starta när Christer kommer rusande runt hörnet på containern. Han kastar sig upp på motorhuven och slår en hammare i framrutan. Rutan rasar in och Felix tappar fattningen för ett ögonblick. Fan, han hinner inte ut och stoppa honom, så han startar och svänger ut på vägen med en sladd. Christer ramlar av och blir liggande på vägen någon sekund innan han reser sig, hoppar in i sin egen bil som står parkerad några bilar längre bak. Han startar och kommer efter. Det är såpalt på vägen, så Felix får sladd och motorstopp när han ska svänga in i en korsning. Han slänger en blick åt sidan. Christer kommer i riktning rakt mot honom. Där står Felix på tvären över vägen. Christer tänker ramma honom. Felix sträcker sig efter revolvern under sätet. Siktar genom rutan mot Christers huvud, men bestämmer sig för ett skrämskott och trycker av. Med en blixtrande knall går skottet av och en eldsflamma skjuter ut genom smidesverket. Revolverjäveln fungerar inte. Christer har bromsat in. Felix slänger revolvern på passagerarsätet och startar bilen för att köra iväg. Han har bara någon enda sekunds försprång. En vild biljakt börjar. En Ford V6 mot en trimmad Volvo 164. Kampen är ojämn. Christer kör på Felix bakparti så att luckan öppnar sig. I en backe upp mot Olskroken tvärnitar Felix 30 meter framför Christer som fått sladd i en kurva. Felix hoppar ut med minislägga som vapen om det skulle bli kamp. Han slår igen bagageluckan och kör vidare. Christer jagar Felix ut ur sitt territorium, sen svänger han av. Felix gömmer revolvern vid en buske på en parkering. Efter 10 minuter har han lugnat ner sig så pass att han vågar ta fram revolvern igen och gå upp till tjejen han besökt tidigare på kvällen. Nu är han riktigt irriterad. Inte fan ska jag behöva bli jagad när det är han som förskingrar pulver. Fan, vi var nästan polare. Vad har det tagit åt honom? Han ska fan mig inte komma undan. Vet någon indrivare jag kan tala med? Felix tänker på Stefan, men han är inte här nu. Tjejen tänker efter. Ja, kanske. Det finns en kille som heter Ismo. Han bor i Bergsjön. Om du kör med dit kan jag prata med honom. Hur mycket kostar det?
Det vet jag inte. De brukar ta procent på intäkten här för mig. Du får fråga honom. Vi får komma överens på något sätt. De åker ut till Bergsjön och tjejen springer upp och snackar med killen. Sedan kommer hon tillbaka till Felix. Ja, det är okej. Han kommer hem till mig vid 8-snåret så får du köra dem upp till Christer. Snackar han om betalning? Nej, ni får göra upp hem hos mig. Timmarna fram till 8 går trögt. Tjejen gömmer undan revolven för säkerhets skull. Vid 8-tiden kommer Isma med en kompis. De har ett avsågat hagelgevär med sig. Felix redogör för läget. Jag gav en redis på 5 gram till Christer Hallberg, vet du om det? Ja. Han tryckte i sig alltihop och vägrade betala. Han har inga pengar, säger han. Vi åker. 3 man och en bil stannar i samma kvarter som Christer bor i. Vänta här. Kom tillbaka inom en kvart. Ja, ja. Ismo drar iväg med sin polare och sitt hagelgevär. Felix sitter kvar i bilen och väntar. Efter 20 minuter blir han jävligt nervös. Han åker ner till Christers parkering och signalerar med ljustutan. Inget händer. Efter någon minut bestämmer han sig för att åka ner till tjejen och hämta revolvern. Ner hos tjejen sitter Nina som blivit visad dit av killen från Storgården. Tjejen säger att hon inte hittar revolvern. Antagligen är hon rädd. Till slut ger Felix upp och tänker åka tillbaka till Christer utan revolvern. I trappan möter han Ismo och hans polare. Ismo är jävligt förbannad. Vem i helvete tror du att du är?